eller det här, vad det nu kan vara. Nu kom. Nu smäller det. Det är polisen som har dragit pistol här. Det var en pistol som sköt han sköt varningsskott. De har tappat greppet totalt. Och det ligger en polis skadad. Det är en halv minut kvar till skottet mot Hannes Westberg. De 43 poliserna från festen har kommit in på Vasagatan. Vi måste försöka ta oss ut härifrån. Någon ligger skadad där borta, om det är en polis eller en civil. Kan jag inte se här. Här ser vi Hannes som ensam återvänder tillsammans med 3 fotografer. Polismännen har i förhör sagt att det vid skottet mot Hannes Westberg var 200 aktivister som öste sten över dem och att 4 ensamma poliser skyddade sin skadade kollega. På bilden syns nu ett 20-tal poliser. På plats finns också 5 hundpatruller. Man ser också att den skadade polismannen hjälps upp av 2 kollegor. Till höger på bilden ser vi också 20 av de 43 poliserna från festplatsen som nu kommit fram. Sammanlagt över 60 poliser. Men åklagare Björn Eriksson har godtagit polisernas uppgifter om att de 5 var ensamma mot en stenkastande folkmassa. Hur kan du då säga att förstärkningen kommer efter skottlossningen? Ja, men det är efter skottlossningen. Skottlossningen sker ju under 1 minuts tid ungefär. Men alltså de skjuter ju Hannes Westberg. Det 8:e skottet avfyras i magen på Hannes Westberg. Men då har ju förstärkningen redan kommit. Inte, så har jag inte uppfattat det. Hur har du kunnat uppfatta det annorlunda? Ja, det är så. Jag har uppfattat det på det viset. Berätta för mig hur du kommer fram till det. Man går igenom det här materialet och så gör man en bedömning av hur bilden ser ut. 1 år efter skottet fick Hannes Westbergs familj till slut läsa Björn Erikssons nedlagda förundersökning. Det här handlar inte om Hannes. Det här handlar om förtroendet för polis och rättsapparaten. Hannes har erkänt. Hannes håller på att avtjäna sitt straff. Men poliserna måste i varje fall utredas vad de har gjort. Inte för Hannes skull. För polisens skull. För vårt förtroende för polisen och för vårt förtroende för rättsväsendet. Och det är skakat av många orsaker efter Göteborgshändelserna. Efter Göteborgsprocesserna. Den enda officiella rekonstruktion som gjorts av skotten på Vasagatan är den bevisfilm som användes av åklagaren i åtalet mot Hannes Westberg. Strax innan Hannes Westbergs skjuts hörs en talkör som inte funnits där tidigare. Men var filmen manipulerad? Åklagare Christer van der Kvast ledde förundersökningen om manipulationen. Det är den här numera rätt berömda Ein, zwei, drei, Nazi, Polizei. Var det då inklippt eller var det inte inklippt i Demosthenes filmsekvens? Det är inklippt och det kommer från den filmkamera som handhas av en person som heter Bengtsson. Utan att informera åklagaren hade polisen i Göteborg lagt på ljudet av en talkör riktad mot de poliser som minuten innan härjat på festplatsen och nu var på väg till Vasagatan. Polisen flyttade alltså ljudet och skapade därmed illusionen av det upplopp i korsningen som inte fanns i verkligheten. Göteborgspolisen har dessutom klippt bort allt polisvåld som fanns på originalfilmerna. Liksom bilderna av den tomma gatukorsningen sedan aktivisterna flytt från varningsskotten. Åklagaren Christer van der Kvast anser inte att polisen som ändrat i bevismaterialet har gjort sig skyldig till tjänstefel. Klippningen var pedagogisk och ljudet med talkören var ett bättre ljud än originalljudet, hävdar han. Det finns ingen grund i den förundersökning och det förundersökningsmaterial som föreligger för att säga att det har begåtts några fel som kan föranleda ansvar för tjänstefel. Men när Hannes Westberg talar om att polisen skjuter oskyldiga människor
Då är det stumt på åklagarens film. Polisen i Göteborg har här raderat ut ljudet helt och hållet. När vi läst förundersökningen har vi flera frågor till Christer van der Kvast. Nej, det går inte. Nu uttalar jag mycket vidare saken. Jag har skilt mig från den här och har beslutat, och jag kommer inte att bevilja några ytterligare intervjuer. Jag hade en presskonferens med möjlighet till frågor och efterföljande kommentarer, och det får stanna vid det. Men då hade vi ju inte tillgång till det material. Det finns ju inte en chans att kunna ställa frågor kring det i och med att vi inte hade materialet då. Ja, men jag är alltså inte intresserad av det, va? Yankee, ambulans, omedelbart, Vasagatan, Akterbergsgatan, personkomst, utgångshåll i ryggen, meddela ambulans det, kom, dra på.